Inga norrmän i Djurgården, men väl en norrman. Johnny, ser du på kvällens match emot Vålerenga? Ja, det ska bli kul. Vi måste vinna för att ta oss i slutspel, så det blir en rolig match. Det är maximal laddning bara som gäller. Hur är det att spela den här turneringen? Även om man kan se det som träningsmatch, så är det ändå en ganska stor turnering med stora prissummor. Och nu har vi hamnat i ett kniven på strupeläge här med krav på tre raka segrar. Hur sporrar det er? Jo, det blir extra roligt liksom när varje match gäller liksom att vinna. Det är så här på sträcket. Så blir det som slutspel redan nu nästan. Om man tittar på matcherna som varit hittills, hur vill du summera dem från lagets insats till att börja med? Nej, jag tycker vi spelade bra. Många matcher där nere tyckte jag vi spelade bra, men det var ju som Micke Johansson sa, detaljer och sånt, det kommer ju senare. Till exempel när vi ledde med, vad var det, 2-1 där nere i Berlin, så tappade vi det. Det var ju, känns lite onödigt, men ändå gått bra, tycker jag. En spelare som får mycket positiv kritik, det är du. Lovorden haglar kring dina insatser hittills. Hur ser du på din framfart i turneringen? Jag tycker jag har gått bra, överförväntat liksom, vad jag hade förväntat mig. Få spela mycket också, för mycket förtroende att träna, så det har bara varit roligt. Du fick ju känna på seniorhockey en del redan förra året i elitserien, men nu är du med permanent. Hur känner du att du har utvecklats över sommaren? Är det några skillnader nu? För, så att ni är inte så mycket på is här under sommarmånaden, men likväl ser det ut att verkligen blivit ett år äldre på isen. Ja, det är väl mer att man har varit inställd på liksom, att försöka ta en plats i laget länge. Förra säsongen blev det mer att man bara kom upp helt plötsligt utan var förberedd. Sen har man väl blivit lite starkare också över sommaren. Hur tycker du att det har gått då? Det ser ut som att du sprudlar av självförtroende när du spelar. Jo, jag tycker det har gått bra. Jag är nöjd själv. Så det gäller bara att fortsätta. Det är fortsätta köra liksom. Ja. Till sist då, vad krävs för att det ska bli vinst ikväll mot norska Vålerenga? Ja, det krävs att energi i laget, att alla är laddade och vill vinna. Det tror jag vi tar dem.